Såg jag med kroppsåg. Det är viktigt att man är försiktig och arbetar på rätt sätt. Alla taggarna är som vässa knivar. Det gäller när du hämtar den att du bär den och handskas försiktigt med den. När du ska börja såga, då använder man en liten träkloss så att du inte sågar dig i fingrarna. Och sen när du väl kommit igång, då håller man med bägge händer i sågen så man inte sågar sig. Nu ska vi titta lite grann här. För att det ska bli rakt och fint så använder man sig av en vinkelhake. Där lägger man den tjocka delen mot en av kanterna. För man tittar vilken som är bäst. Och i detta fallet var det den. Jag ritar en liten linje här för att den enda man inte riktigt rak. Utan där får jag ta några huvudtag sen. Då mäter jag. Men noggrann när ni mäter om ni ska ha flera bitar. 200 mm. Sen lägger vinkelhaken där igen. Och den tjocka delen ska ligga mot kanten. Tryck med tummen eller med fingrarna inåt den kanten så ligger rätt. Så ritar jag. Jag ritar dubbla linjer. Ungefär 5 mm emellan. Ska jag såga mitt emellan dem. Kan jag hyvla sen ner till dem så blir det rakt och fint. Det gäller att spänna fast den. Sidospännaren. Håll i den och vrid åt samma håll som klockan går. Jag hämtar väl den lilla träklossen. Vi ser att jag spänt den en liten bit bara från bänken. Där jag ska såga. Lägger jag klossen mitt emellan de linjerna. Håll stadigt i den och så tar jag några tag. Så att jag får ett litet hack som jag kan börja med. Håll med bägge händer i handtaget. Sikta så att jag kommer rätt. Jag sågar så noggrant som möjligt mellan linjerna. Absolut inte in i den. Behöver man svänga så kan man vrida lite på handtaget. Du ser att jag vrider åt det hållet och svänger till vänster. Nu överdriver jag lite. Svänga ner mot den linjen där på vänster sida. Ta en på andra hållet och svänga till höger. Man kan också vrida lite på handtaget så här. Så går det lättare att svänga. På slutet är det viktigt att man håller träbiten på små, små nätta tag. Man kan brytas där på slutet. Då var det klart. Made in Sladen. Stenapp.se